steintelett att var grön. Att dag efter dag var som fylld av klorofyll. Och visst vore det väl vackert. Jag var röd och guldgul och blå. Ja, vilken färg som helst som gör en glad. Det är inte lätt att vara grön. Att jämt liksom försvinna som ett grässtrå mitt på en äng. Att andra aldrig verkar att se en. För man märks ju inte som glänsande päron ner i vattnet och stjärnan i skyn. Men grönt är vårens färg. Och grönt kan vara lugnt och vilosamt. Och grönt kan vara stort, ja som havet. Eller väldigt som en regnskog och högt som ett träd. Men är grönt den enda färg man har, då undrar jag varför jag. Men säg varför jag undrar. Jag är grön och det är min färg. Den är vacker. Och jag tror att det är så jag vill vara. Ja.